Hej på er där hemma och välkomna hit till Showtick TV. Och idag så har jag ingen mindre än självaste Joe Labero med mig. Tjena. Tjenare, hallå hallå. Du ska ju köra din show på Hamburger Börs. Korrekt. Hur känns det att vara tillbaka? Ja, det är alltid kul att komma tillbaka, det känns spännande. Jag har varit där nu, det blir tredje gången gilt va. Så jag kan ju lite rummet hur det funkar sådär och logistiken och... Jag gillar konceptet med mat och dryck och show liksom i samma. Det blir, hinner bygga upp en skön stämning va. Mm. Så att det blir en härlig känsla i salongen, viktigt, viktigt. Ja. Det... Vad kommer ni bjuda på den här gången? Har du någon lite sån hemlighet som du kan bjuda på? Ja, showen heter Inferno, så det blir en mix av coola, mycket nya illusioner, stora illusioner, farliga illusioner. Mycket med kedjor och motorsågar och alltså rock'n'roll och rök och ja, full fart liksom. Ja. Är det mycket eld med? Ja, det är klart, det blir mycket hjälp. Jag har elkonstnärerna där, Burned Out Punk, som är med i showen. Så de, därigenom blir kryddan liksom mycket eld då. Har du någon förkärlek till eld? Det är ju häftigt med eld, det är ju alltid så. Det är ju, dels är det ju farligt va. Det är ju liksom, man ska inte leka med elden, det lär man sig som man var liten. Samtidigt är det effektfullt och visuellt va. Elden är ju som, det är maffigt då, när den sätter igång. Och, särskilt nu som Hamburger Börs är ganska lågt i taket va. Så det blir lite mer utmaning att använda elden som element där inne. Men vi har varit igång och kört några test nu i... förgår och nu ska vi hela veckan nu ska vi repa, så att det är spännande som fan, det blir häftigt. Och då undrar ni nog där hemma också, har du något favorittrick? Ja, det är svårt att säga, jag har ju massa varianter som man har kört genom åren, vissa grejer som alltid hänger med, men jag lånar tre ringar från publiken och länkar ihop vigselringar liksom i varandra. Det är sånt som jag alltid har kört och folk gillar och det är nog ett av mina favorittrick. Favorit. I mindre grejer så har jag ju dödsbordet, det stora med 60 stålspikar och bryter mig ut på en minut och eld och också lite dramatiskt liksom. Det är en annan stor häftig illusion. Jag tänkte, skulle du kanske kunna bjuda på något litet trick här? Oj då, det var inte dåligt. Så här rätt upp och ner. Nej, det finns ju många saker man kan göra. Vi har en ny app på iPhone som är rätt intressant. Som är, jag måste bara se om du kan verkligen se det på kameran här. Ser du detta väl eller? Den här nya appen va? Man går in så här och sen trycker man igång den. Vi ser. Jag kanske kameran har den här. Ser du kameran? Ser kameran detta eller? Nu har vi den i bild. Okej, okay. Det här är min nya app som är så otroligt bra. Man... Där kommer den. Nu ska vi se. Så tar man bara... Zack! Tar man ut kortet direkt va? Så kommer det nya visitkortet tryckt så här i plåt liksom. Så har du min mailadress och... That's magic! Sen tänkte jag på första gången du stod på scen. Yes. Kan du berätta om det? Ja, det var i Auland tror jag, det var i, när jag var ung grabb liksom, i Småland. Det var i hemskt liksom. Jag skulle göra en svävande kula, kommer jag ihåg. En silverkula som jag la upp och skulle flyga. Och den flög ju ganska bra så här, leviterad. Så skulle jag få den försvinna. Då bara stussade den iväg ner på golvet. Och stussade liksom iväg och ramlade ner i publiken. Va? Folk började skratta liksom och jag var helt förkrossad. Jag visste inte att jag skulle tackla det va. Nej. Så jag liksom, tack så mycket, avslutade, gick ut och bara tyckte det var nej. Svävande kulan stussade iväg och stussade ut. Och det var sån här som... Jag vet inte, de folk tyckte det var det mest roligt, men själv tyckte jag var frustrerad. Ja, det är klart. Då kunde man inte tackla det riktigt heller. Mm. Det är ju som är kul genom åren, man har lärt sig hur man ska parera sådana misstag. Mm. Jag hade med svävande damen på bandsalongen en gång, hon skulle ligga på vattenstrålar. Va? Mm. Lade upp henne på vatten och så, där, så ligger hon där jätteblöt och så faller hon ner på backen efter 7 sekunder. Va? Mm. Och liksom, det var Magi Cirkel från Norge som var där den kvällen, kom ihåg. De kom in i logen efter och det var kämpegrejt Labero, den flyende damen och så bara faller hon i backen och bang. Och de trodde det skulle vara så. Va? Det var också så här. Okej. Okay. Det var ganska kul att det blev så bra ändå. Ja. Jag hade inte alls tänkt att det skulle bli så här. Men... Som sagt, missa inte Inferno på Hamburger Börs med Joe Labero. Så ses vi på showtick.se. Hej då!